Kom igen. Så vi ska utveckla själva åttan till ett slalomgående. Ska vi testa? Bra! Duktig Paul! Så vi får ju bara igång han på åttan först. Och när han har gjort det några gånger. Bra Flash! Duktig kille! Bra Flash han! Bra! Oj! Hoppsan hejsan, där flög det godis. Där flög det godis! Bra Flash! Bra! Duktig pojk! Så börjar jag sätta fram ett ben och så fort han kliver under så kommer jag markera det och betala han åt det hållet han ska sen. Ta fram andra när han går under. Klicka det, betala åt dit han ska mest. Precis, snyggt! Oj, då börjar vi om. Kom! Duktigt! Jag sätter fram ett ben när han kliver under, klicka, betala eftersom han ska åt det här hållet sen. Klicka, betala åt det hållet han ska. Bra, tjusigt! Okej, nu kan vi testa och se om han har börjat förstå poängen av det här och se om han klarar av två svängar. Snyggt! Tjusigt, det fixar han. Duktig pojk! Bra! Yes! Tjusigt! Bra kille! Så duktig pojk! Tjusigt! Snyggt! Duktig pojke! Duktig pojke! Så, från åttan. Duktig pojk! När han går åttan kan jag börja kliva fram, för det är samma rörelsemönster. Tjusigt! Ah, tjusigt! Och anledningen till att jag använder klickor idag är för att jag har fått frågor om det går att göra det här. Om det går snabbare med klickor eller inte. Och absolut! Visst kan man använda sig av klickor, men det går även utan. Tjusigt! Bra kille! Tjusigt pojken! Du är duktig! En sista gång, kom igen! Åtta! Bra Flashan! Bra Flashy! Och så börjar vi ta fram benet bara. Och han kliver under. Bra Flashan! Åh, vad tjusigt! Så jag försöker hela tiden betala åt det hållet som han ska åt näst. Så jag markerar rätt val, han kliver under. Nu gör du något annat trick, hjärtat. Kom! Där, eftersom han ska åt det hållet så kommer godbiten där. Så om ni är noggranna med hur ni betalar, kom! Hur ni betalar hundarna, vart ni placerar den här belöningen så kommer tricket gå fortare. Perfekt, dit ska han. Så när jag kliver fram med ena ben så står han redan i rätt position och bara kliva under. Perfekt! Okej? Okay. Bra, Ice! Bra! Duktig pojk! Tjusigt! Bra, Pajsan! Duktig, Ice! Bra! Bra! Tjusigt! Så jag bara väntar här till han gör rätt val själv och gör någon form av rörelse emot att han ska under mitt knä. Där! Markerar det, klickar, jag markerar det genom att klicka och betalar åt det hållet han ska näst. Så vi testar igen, ser. Gör han något rätt val själv här och visar någon tendens att han vill under mitt ben eller att han förstår vad han ska. Vad vi tänker så är det där rätt! Och så kommer godbiten där, tjusigt! Oj! Hej! Hej! Nu gör om den där, kom! Kom busen, kom! Duktig pojke! Så. Där var rätt! Betala åt det håll han ska. Ta fram nästa, se om han går själv. Yes! Och betala åt det håll han ska.
Tjusigt, vad du är duktig. Bra, duktig pojken. Bra, ice, tjusigt. Okej, han har kört några, jag behöver inte klicken längre tror jag. Så vi ser om han fixar några fler svängar. Bra, ice. Yes, tjusigt. Okej, två stycken. Två stycken. Duktig pojken. Bra, ice. Oj, vad du kan. Oj, titta, tre stycken. Tjusigt. Bra jobbat. Bra jobbat. Ebbe, kom igen. Kom igen. Då kör vi. Från åtta. Duktig pojk till slalomen. Hallå? Där var det bra. Duktig pojken. Tjusigt. Tjusigt. Bra. En gång till. Från åtta. Duktig pojk. Bra, Ice. In i slalomen. Oj! Yes! Kom där. Duktig kille. Bra, tjusigt. Tjusigt, pojken. En gång till. Är du med? Åtta. Bra, Ice. Duktig pojken. Slalomen. Duktig killen. Åh, vad du är tjusig. Bra jobbat. Bra jobbat. Duktig pojk. Duktig pojk.